Ja, så att jag jobbar på Nobelmuseet och vi är intresserade av människor som har fått Nobelpris, människor som har haft kreativa nya idéer som har fått ett stort genomslag. Men också då hur det kommer sig att vissa människor får nya spännande idéer och vilka förutsättningar som krävs för det. Det här är ju Nobelprisutdelningen i Konserthuset den 10 december varje år. För att hamna här så ska man ju då ha haft en idé eller upptäckt som har förändrat världen eller påverkat världen på något sätt. På det sättet kan man säga att Nobelpristagarna är så att säga, definitionsmässigt kreativa, för att det här är, kreativitet kan ju definieras som att ha fått en upptäckt som har fått ett stort inflytande i världen och gjort att andra människor följt i de här människornas fotspår. Och Nobelpriset är liksom det kanske det högsta tecknet på att det här har fått ett stort inflytande. Det som belönas är inte just lång och trogen tjänst, utan det är upptäckterna. Och upptäckter inom vetenskapen, det får man inte när man följer de upptrampade stigarna, utan det får man när man får nya oväntade idéer och vågar tänka på nya annorlunda sätt. Det här är några av dem som har fått Nobelpris. Det här är personer som just, det är 930 drygt personer som har fått Nobelpris. Det är rätt viktigt att komma ihåg att de här personerna, de ser inte likadana ut och de är inte heller likadana. Det finns inte ett sätt. Det finns inte en väg till Nobelpriset. Varje person som har fått Nobelpriset har i regel identifierat sina egna styrkor eller att någon annan har hjälpt dem att göra det. Och sen gjort det bästa av det. Faktum är att det kanske är skillnaderna och olikheterna som är det allra viktigaste. Några av de här pristagarna är kanske mer kända än andra. Jag kan börja med att fråga, känner ni igen den här personen? Det hade ni gjort 1901. För då fick han det första Nobelpriset i fysik. Han heter Wilhelm Konrad Röntgen. Einstein under honom, kanske den mest kända forskaren någonsin. De två är lite spännande för att de har en intressant sak gemensamt. Ingen av dem gick ut gymnasiet. Man spekulerar i att åtminstone Einstein kan ha varit dyslektiker. Det är svårt att diagnostisera i efterhand. Men han trivdes i alla fall inte i skolan. Och inte Röntgen heller. Men de kom ju vidare i skolsystemet i alla fall. Det var att de sökte till en skola som heter ETH, ett tekniskt universitet i Schweiz. Som hade på den tiden den spännande egenheten att det var den enda skola i Europa som släppte in studenter eller elever som inte hade tagit studenten. De tog in på antagningsprov. Och både Röntgen och Einstein kom in på det här universitetet via antagningsprov. Och när de väl där sen så gick det ju rätt bra för dem. Och det där säger någonting om vikten för att i utbildningssystemet att det ska finnas en öppenhet för olika sätt att vara begåvad på. Hade den här skolan inte släppt in dem, ja, då hade de där två personerna varit två personer som hade missats. Och då hade vi inte haft röntgenstrålar eller relativitetsteorin och det hade varit tråkigt. Carol Grader, hon fick medicinpriset tillsammans med Elizabeth Blackburn som vi har där. Hon fick pris för 10 år sedan, 2009. De forskade om om telomerer. Det är en sorts del av DNA-molekylerna som gör att när de slits ut så åldras vi. Så det är ganska viktig forskning. Och framförallt är det forskning som kräver att man tittar på hur DNA ser ut och tittar på strukturer och molekyler. Och Carol Grader, hon har pratat ganska mycket om att just att hennes dyslexi, hur mycket det hjälpte henne i det här arbetet med att just visualisera och se de här strukturerna. Och jag tror att det är väl ganska viktigt just Carol Grader, för att jag vågar inte svära på att hon pratade om det här redan 2009 när hon fick priset, men ganska snart därefter i alla fall så pratade hon väldigt mycket i intervjuer helt öppet om att det här jag har dyslexi, det är en stor styrka. Ett av skälen till, jag var inne på det tidigare, att vi inte vet så mycket längre bak om pristagarna och deras eventuella dyslexi och annat, det är att man kanske inte pratar så mycket om det. Men det vi ser på de senaste åren är att folk mer och mer pratar att de har dyslexi och det är, så vitt jag vet, ingen Nobelpristagare, åtminstone inte vad jag har träffat, som säger att trots min dyslexi så har jag lyckats. Utan alla säger tack vare. En annan var 2017 års kemipristagare Jacques Dubochet. Han växte upp i en liten stad i Schweiz. Och han märkte att det var svårt i skolan och lärarna undrade om det var något fel på honom, om han inte var tillräckligt begåvad eller hängde han inte med riktigt. Samtidigt så verkar han intresserad av att det skulle gå bra, men de lyckades till sist upptäcka att det fanns någonting som hette dyslexi. Han var den första i sin stad som fick den diagnosen. Och som tur var så hade han lärare då som tyckte att vad intressant, det här måste vi ta reda på mer. Hur gör man då för att han ska få en bra skolgång? Och de anpassade skolgången för honom och som sagt, det gick ganska bra. Han fick som sagt också ett Nobelpris lite senare.
Och det både Greider och Dubochet pratar om också det här med att hitta egna nya strategier för att lära sig saker som de fick väldigt stor nytta av. Förra årets ekonomipristagare Paul Romer, han var egentligen mest intresserad av samhällsvetenskap och historia och sådana ämnen. Men tyckte att det var svårt med bokstäver och ord, så han blev ekonom för att han tänkte att då föll på med siffror och det gick bättre. Lärdomen av det här är ju att för att få det här Nobelpriset så gäller det att man tar tillvara på de kvaliteter man har själv. Och det gäller också att för de institutioner vi har, allt ifrån grundskolan där man måste vara öppen för de studenter som finns och deras styrkor och svagheter, ända upp till universitetsnivå och de institutioner där de här forskarna jobbar, att vara öppen för att vissa människor ser saker på ett visst sätt. Så det finns inte en enda väg förutom att helt enkelt vara öppen för oliktänkande och nya idéer.